Välkommen till avsnitt 1 där jag visar hur man programmerar i JavaScript och också hur man gör ett spel i JavaScript och HTML. Först av allt så borde ni kolla på förra avsnittet för att där visar jag hur man installerar lite saker som jag kommer använda. Det är främst en textredigerare som vi kommer använda när vi programmerar. För att, ja, vårt alternativ är anteckningarna som alltid finns på datorn. Men det här är hemskt att programmera i. En sak innan vi börjar, vilket är att det är helt okej att kopiera koden jag skriver. Jag skulle faktiskt rekommendera att ni kopierar koden jag skriver. Sen måste ni inte göra det, såklart. Men det är ett bra sätt att lära sig. Ja. Hur vi börjar då att skapa ett spel är att vi lär oss programmera. Och för att kunna programmera så är det väldigt nice att ha en mapp där vi lägger alla våra saker i. Och ja, till att börja med så skapar vi ett nytt textdokument som vi nämner till spel. Och sen är det så här att vi behöver gå in på visa och ändra filnamnstillägg så att vi kryssar i där. Och då kommer vi kunna ändra på formatet som den här filen har. Och där kan vi ändra till HTML. Och då har vi en hemsida. Eller ja, alltså då har vi en fil. Har vi. Och om vi kör öppna med Google Chrome så kommer vi få fram det här. Sen om man kör Windows-knapp och sen piltangent så kan man flytta den här hur man vill. Så jag tänker ha den där. Sen vill vi öppna den här med vårt redigeringsprogram. Och då har vi antingen Notepad++ eller Sublime Text. Ser man inte det man är ute efter här så kan man köra fler alternativ. Ser man fortfarande inte det man har så kan man söka på datorn. Och här kan vi leta efter vart vi installerat. Jag har installerat det i Program Files och sen har jag installerat det där jag vill använda Sublime Text. Och sen där har vi Sublime Text .exe som vi kan öppna med. Så. Hur vi börjar programmera är att vi skriver HTML och sen HTML på det här sättet. Och det här betyder att vi har, det här är vår sida och allting som är innanför här är vår själva sida. Sen vill vi programmera så vi skapar ett skript här i på det här sättet. Och här innanför så kan vi skriva sen JavaScript-kod. Vi kan inte skriva kod här utanför. För om vi skriver a lika med 5. Det funkar inte så bra. Skriver vi a lika med 5 här så funkar det väldigt bra. Så här ska vi skriva. Och vad skriver vi först? Jo, console log hello world. Det är det första vi kommer skriva. Och vi sparar med control s. Och sen här så kan vi trycka på refresh-knappen. Vi ser ingenting, men vi behöver gå in på inspektera. Och sen behöver vi gå in på konsol. Och då så vi hello world. Sen kan man också köra control shift för fram den här. Man kan också gå in här. Fler verktyg och verktyg för programmerare. Där har vi hello world. Nästa steg i att programmera är att lära sig hur man använder variabler. Och en variabel är ett sätt för oss att lagra data. Och för att skapa en variabel så skriver vi let. Jag vet inte riktigt vad det står för, men det står för att man börjar skapa en variabel. Och sen name kan vi säga. Och sen är lika med Elias. Sen kan vi ta bort world. Vi kör plus. Och sen name. Då ser vi hello Elias. Och det här kallar vi en string. Skulle vi ta bort de här två citattecken här så har vi inte en string. Utan då har vi någonting som inte är definierat. Och det ser vi här att den klagar på. Elias is not defined. Så glöm inte citattecken. Sen kan man göra så här. Man kan köra name är lika med name plus 25. Eller 30. Och sen kan man göra sådär.
Och då kommer se hello Elias 30. Det den kommer göra då är att den kommer ta name och sen plussa på 30. Men den kommer inte köra en matteoperation, alltså 25 plus 30 som blir 55, utan den kommer ta Elias och sen lägga på 30 i slutet sådär. Så kan vi göra så här att om vi kör lite matteoperation istället. Så där. Och sen ja, skriver ut sum. Så får vi 55. Och istället för att skriva så här, så att först tar vi sum plus 30, 25 plus 30, och sen sätter vi sum är lika med det. Då kan man göra så här. Oj, ursäkta. Sen kan man göra så här. Sum plus är lika med 30. Och det är samma sak. Och det här kan vi göra en gång till. Och hur många gånger vi vill. Vi kan också köra gånger här. Och då kan vi köra sum plus är lika med 30. Och sen sum gånger är lika med 50. Istället för att köra så här. Så det är samma sak. Nästa sak vi kan göra. Det här kanske är lite förresten. Sådär. Vi kan skapa A. Vi kan skapa B. Sum är lika med A plus B. Så man kan göra så också. Så det, programmering, det finns väldigt många sätt att göra saker på. Och vad gör vi här näst? Jo, när vi kan variabler så är det dags för if-satser. Och if-satser funkar så här att vi har ett if. Här inne så har vi ett booleanskt uttryck. Alltså något som är true eller false. Alltså sant eller falskt. Sätter vi det till true och sen innanför här skriver vi lite kod, typ console.log. Ja. Så får vi ja. Ändrar vi det här till false så får vi ja, inget. Men säg att vi vill ha någonting om det här är falskt, då kan vi skriva else här efter och sen console.log. Nej. Och då får vi nej. Men man kan inte bara skriva ja eller falskt här, utan man kan använda, vet inte riktigt vad de kallas, men booleanska operationer kanske, eller någon, kanske, eller något sånt där. Men vi kan i alla fall skriva A är lika med B. Och notera att vi använder två är lika med tecken. Om vi hade använt ett lika med tecken här så betyder det att vi sätter variabel A till B. Men det är inte det vi vill göra. Vi vill kolla om A är lika med B. Så var noga med det. Så här får vi nej. Gör vi så där så får vi ja. Anledningen till att vi får ja är för att vad den först gör är att den sätter A till B så att A är nu lika med 2 och sen så ersätter den allt det här med 2 och 2 är ja. 0 är däremot inte ja utan det är nej. Sen är det undefined, det är också nej. 0 är nej. Och ja. Så någon ja, minus 1 är ja. Så allt som inte är 0 eller undefined eller 0 eller något sånt där är ja. Så men vi har inte bara lika med utan vi har även det där. Så om A är större än B, vilket det inte är, om vi ändrar A till 3 så är A större än B. Sen kan vi göra så här att vi kan kolla om A är större än, säg, 10. Och A är mindre än 20. Om vi sätter A till 3 så ser jag att det är nej. För A är inte större än 10. Men du är mindre än 20. Men båda de här måste vara sant för att det ska funka. Sätter den här till 15 så är A större än 15, vilket är sant. Och A är mindre än 20, vilket ja, är sant. Kör vi eller så är båda de här, eller ja, så måste en av de här vara sanna. Och en av de här kommer alltid vara sanna.
För antingen så är vi större än 10. Eller så är vi mindre än 20. Ett sätt vi kan visualisera if-satser på när vi har i alla fall en variabel, alltså a, är att vi ritar upp en tallinje. Och sen så har vi uttrycket, ja, de båda uttrycken här. Och då kan vi säga att första uttrycket ritar vi med färgen röd. Andra uttrycket ritar vi med färgen blå. Och sen om vi lägger till ett och. Och så kan vi säga att hela uttrycket ritar vi med grön. Och då kollar vi då. När har vi A mer än 10? Och det har vi här. Det området är rött. Kollar vi på den här så är det här. Och då kollar vi hela uttrycket då. När har vi både röd och blå? Här har vi inte det, här har vi inte det. Men här i mitten så har vi båda två. Så det här if-satsen kommer vara sann i det här området. Kollar vi hur det gäller med ett eller så ser vi att återigen, här har vi röd. Här har vi blå. Och grön ritar vi när vi har antingen röd eller blå eller båda två. Här har vi blå. Båda två och sen bara röd. Så den här kommer alltid vara sann på vår tallinje. Så det här uttrycket som vi hade förut kommer alltid vara sant. Så sen kan man göra lite mer avancerade saker. Typ man kan skriva så där, man kan skriva så här, man kan köra A är dividerbart med 5. Eller om du är dividerbart med 10. Och så, eller ja, det kanske är lite dumt, 12. Så kan man skriva lite komplexare saker. Men vi håller det ganska enkelt just nu. Nästa grej är while loops. Och en while loop fungerar lite återigen om så har vi ett booleanskt uttryck här innanför. Och här inne så skriver vi vår kod. Så vi kan skriva hej. Och det vi ser är att vi skriver hej i oändligheten. För att true kommer alltid vara true. Innan den här kraschar så kommer jag stänga av den där. Men vi vill inte att det kan krascha. Vi kanske vill att den ska köra 10 gånger. Hur gör vi det? Jo, då kan vi ha en variabel. Så vi börjar på 0. Och kollar om A är mindre än 10. Så fortsätter vi. Och sen varje gång så ökar vi A med 1. Och om A är 10. Eller ja, så. Och så ökar vi A med 1. Ska vi gå in i konsolen. Så ser vi att vi har 10 hej. Och om vi ändrar den här till A. Så ser jag att vi går från 0 till 9. Och det är för att varför vi inte går till 10. Det är för att ja, först börjar vi på 0. Vi skriver ut 0. Sen ökar vi 1 till 1. Och så går vi vidare. Sen när vi hamnar på 9. Kollar jag A är mindre än 10. Sen skriver vi ut 9. Vi ökar A till 10. Och sen är A 10. 10 är inte mindre än 10. Så då avslutar vi. Och så går vi vidare. Om vi vill ha med 10 så gör vi så där. Vill vi börja från 1 så gör vi så där. Och då har vi dem sen. Sen kan man också göra så här. Man kan skriva true. Man kan öka A med 1. Och så kan man skriva if A är lika med 10. Break. Och då ser jag att när vi når 10 så stoppar vi. Sen kan man ändra ordningen på de här. Och då blir det så här istället. Har vi den här uppe istället. Så blir det samma. Och ja, lite så man kan ändra ordningen och så får man lite olika sätt det fungerar på. Men det här är for loop. While loop, sorry. Sen har vi också for loop. Och se att vi vill göra exakt den här funktionaliteten. Att vi går från dit till dit.
istället för att skriva ut det här så kan vi skriva en for loop. Och då kan vi börja från, så vi har någon variabel, vi kallar den i för att det, man brukar köra i. Står för index. Sen i mindre än 10, i plus plus. Console log a. Och som vi kan se. Vi ska ha i det. Och som vi kan se så har vi exakt samma funktionalitet. Exakt samma sak händer. Och det är det som är lite nice med for loop. Att vi skriver allting här. Så vi behöver inte skriva liksom allting på flera rader. För här ser jag att vi har 3 rader bara. Förut hade vi, ja, jag vet inte hur många, 7 eller 5 kanske. Sen kan man också göra så här. Man kan säga gånger 2. Och då ökar allting med 2. Vi kan skriva sådär. Och ändra hur vi vill. Vi kan också skriva så här. Att istället för att köra i plus plus. Så kan vi skriva i plus är lika med 2. Och då om vi skriver ut i så ser jag att vi hoppar från 0 till 2 till 4 till 6 till 8. Och sen när vi är 8, eller sen när vi ökar till 10, så är 10 inte mindre än 10. Och det är egentligen grunden med for loops. Sen om vi ändrar den här till 1 så går vi 1, 2, 3, 5, 7, 9. Ja, det är grunden för loops, while loops, variabler och lite sånt där. Sen kan man gå in på djupet ännu mer, men jag tycker det är en ganska bra grund. Kan man här så är det väldigt bra. Nästa avsnitt så kommer vi gå igenom listor, funktioner och potentiellt hur man ritar saker. Så istället för att hålla på konsolen så kommer vi faktiskt gå in här och rita lite rektanglar och annat. Så ja, vi ses i nästa avsnitt.